Välkomna till möten med Marcus! Nej, jag menar, nu blir det fel. Ja. Skjutmått. Mycket bra grej för att mäta saker väldigt exakt. Framförallt runda saker. Det är väldigt bra att mäta med stålskala. Och nu ska jag berätta hur den funkar. Här är själva skalan. Och här är skjutet, jag ska säga. Här är två käftar då. Och däremellan kan man mäta saker. Och mellan de här två piggarna kan man mäta saker. Och även den här som sticker ut här, hemliga saken, kan man också mäta med. Till exempel om vi ska mäta hur tjock den här rundstaven är till exempel. Exakt. Man kan ju ta en stålskala och så kan man försöka mäta på änden här. Men det är svårt att träffa in precis diametern och det är svårt att avläsa exakt liksom. Ja. Då tager man sig ett skjutmått. Och så stoppar man in pinnen mellan de här käftarna. Viktig detalj. Ser du här inne? Här är det lite större glipa. Ignorera dem. Däremellan skulle du inte mäta. Så du ska inte skjuta in den slaven längst in. Då blir det fel. Utan mellan de där käftarna. Okej? Okay? Och sen så ska du läsa av här. Och då är det lite klurigt. Alltså de här stålskalarna. De är ju proffsverktyg. Så att de kan mäta liksom i tiondels och hundradels millimeter tjocklek också. Men det behöver inte bry oss om i slöjden. Det får du fråga någon snickare om. Eller något. Men den här skalan är den vi ska läsa av på. Så där är 0. Där har vi 10 mm, alltså 1 cm. Och så varje streck i millimeter. Och så är det den där nollans streck vi ska utgå ifrån. Okej, okay. Alltså 10 mm. 11, 12, 13, 14, 15. Varje femma emellan är lite högre, ser du det? Där, där och där. Så det här är alltså 15 mm tjock rundstav. Då ska vi borra ett perfekt hål till den. Då skulle vi leta upp en borr som är precis 15 mm. All right! Det här är till exempel väldigt bra när man ska hitta rätt borr till rätt pinne. Ett annat exempel. Vi tar den här rundstaven som är lite smalare. Så gör vi samma sak. Kniper åt den. Mm-hmm. Då ska vi läsa av. Exakt, hur tjock är den där? Vad tycker du? 6 mm, kanske lite mer, eller hur? Det var det här du skulle läsa av och det var på den nollans streck. Så där är ju 5, och så en till och så kanske lite till. Ja, men vi säger 6 mm. Säg 6 mm borr, det blir bra. Men åh, alla borrar ligger en enda hög! Och det står inte på dem. Da-da-da-da-da. Fram med skjutmåttet. Då kollar vi av de här då. Såg den där bra ut, tycker du? Ja, den är precis 6 mm. Så den... Nej, vad var den nu då? Den, 6 mm. Den här då? Den ser nästan lika stor ut. Ja. Hur stor är den där då? Om vi ska vara petnoga nu. Det är 5 och så är det 6 och så är det 6,5, eller hur? Mm. Men pinnen var ju 6,5, så kanske stämmer bättre med den då. Rundstaven heter det. Den här, hur stor är den? Den verkar lite för stor, men hur stor är den? Jag tänker inte säga vad det är. Kan du läsa av? Nollans streck på det här. Okej, då jag säger 8 mm. Bra! Den är asbra. De här piggarna då? Jo, de är till för att mäta inuti hål, till exempel. Så här klämmer vi någonting mellan. Här är istället liksom insidan på någonting. Till exempel den här lilla träburken. Om vi vill mäta hur långt det är inuti den här, emellan kant till kant. Då gör vi så där istället. Och var ska man läsa av nu då? Jo, på precis samma sätt. Himlen så bra. Så här någonstans börjar vi närma oss 6 cm plus, ja det är nästan 7, det är typ, jag skulle kalla det för 69 mm. Alltså 7 cm minus 1 mm. 69 mm. Jaha. Och så kan man dessutom mäta djupet på den här. Det kan man göra med stålskalor också. Så här smala bra stålskalor som börjar på 0. De är ju skitbra, det är bara kör in den i botten och läs av. Enligt stålskalan här så är den här ungefär 34 mm djup. Ja.
Man kan också göra med den här. Då skjuter vi ut och då kommer den här ut. Den där piggen. Då mäter man då från kanten på ändan här. Så. Ner med den. Djupet i burken, nu är den i botten. Och så läser vi av. Vad tycker den att den är? Där är den upp och ner, förlåt. 34,5. Ja, det stämmer ju rätt bra med stålskalan. Eller hur? Så, nu har du tvärkoll på den. Gå och mät saker tills du fattar hur man använder den här. All right? Tack för det.